När jag har er uppmärksamhet här så skulle jag vilja passa på och slå ett slag för de andliga värdena i vårt samhälle. Det svenska samhället blir allt mer sekulariserat, och det är ju mig upprakt eftersom jag är kristen fundamentalist. Jag vill ha mycket moral. Mycket moral i samhället. Moral, moral, moral. Jag vill ha så mycket moral så det blir dubbelmoral. Och det är min plikt som godtroende och kristen att dela med mig av min tro och försöka få er förtappade att undvika falla i de fällor som vi så lätt kan frestas att falla i. Speciellt de som involverar självtillfredsställelse av mer pikant, kollektiv och tävlingsinriktad karaktär. Om du någon gång har sysslat med självbefläckelse, då vill jag att du nu ska lyssna till min väckelse. En handtralla i grupp någon gång, det stör väl inte Gud. Men när det gäller sonen hans så finns där ett förbud. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Ty Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. Så säger var apostel och var evangelist. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Ärkeängeln Gabriel, han gjorde ett försök. Så de hämtade en vetelängd ur himmelrikets kök. De lade den på golvet och började att dra. Och Jesus kom, men Gabriel, han står där än idag. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Ty Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. Så säger var apostel och var evangelist. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Au, au. När Satan runka bulle med Herren Jesus Krist, han fuskade som vanligt och nyttjade sin list. En klädnypa han fäste på vår Herren Jesus snopp, men den flög av och bullen den fick Satan äta upp. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Till Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. Så säger var apostel och var evangelist. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Petrus han kom trea, Markus silver fick. Judas han kom allra sist, sen gick det som det gick. Så säg, vad har ni lärt er utav våran melodi? Att aldrig blanda kaffebröd med simpel onani. Amen! Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Ty Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. När vi sedan står där uppe på Herrans farstukvist, är det mycket som är oklart, men vi vet helt visst att Kristus är vår störste fick pingis ekvilibrist. Du ska aldrig rucka bulle med Herren Jesus Krist. Du ska aldrig rucka bulle med Herren Jesus Krist. Du ska aldrig rucka bulle med Herren Jesus Krist. Halleluja! Gå inte dit, mina barn! Undvik bakverk med glasyr!